30 sekunder. Och se bara rakt fram, fokusera på er spåret liksom ni ska ha. Vingla inte omkring. Får ni en lite dålig start så hinner ni köra om de andra på varv 3, för då börjar de bli trötta. Det är inte hela världen, men det är klart det är bra att vara med i starten.
hjärtligt till er. Kom igen nu, Malin! Kom igen nu! Här tar du! Vilka tjejer! Scheiße, shit!
Thank you.
snyggt. Kom igen, Anna-Karin. Hej, Ako! Bra jobbat!
Jag har plockat upp den cykeln. Ja.